Då är det dags för att jag ska göra en relationsvideo. Jag är ute på en relation till medeltida, Nocco och kaffe. De har jag ut relation till. Nu blir det relation till YouTube. Vad har jag för relation och tankar kring YouTube? Jo, att jag har på med YouTube i över. Att i 8 år typ har jag på med YouTube. Vad är det för tankar kring det? Jo, jag har stört mig väldigt mycket på YouTube. Jag tänkte videos vill komma upp och just nu låter lite täppt bara. Ja, jag är lite orolig just nu och blir förkyld. Min näsa är jättejobbig. Vad har jag för tankar kring när videos inte vill funka? Jo, det är jättestört. Och sen har jag blivit utlagad från Google för ett tag sedan. Ja, jag skrev det i mitt community. Jag blev utlagad bara så där och sen så löste jag. Och sen blev jag utlagad ett tag efter det igen. Och sen har jag blivit utlagad sen dess. Inte just nu för tillfället. Så att, ja. Vad har jag för relation till YouTube? Jo, jag har bra och dåliga relationer till YouTube. Det som är bra är att det finns bra musik. Och det kan jag lyssna på flera i över en timme med hörlurar. Och jag tycker det är så roligt. Den relationen till YouTube är en väldigt härlig känsla tycker jag då. Ja. Sen dåliga relationer är när YouTube strular väldigt. Jag tycker inte om när YouTube strular jättemycket. För man blir så galen. Och så stressar man tänker, vad kan det inte bara funka? Typ. Ja, så är det ju. Så att jag tycker det är kul att hålla på med YouTube, lägga upp videos och det. Jag tycker det är väldigt roligt att ha det. Och det ska jag fortsätta göra. Jag tycker det. Och nu till oktober så är det för Spooky Month igen. Från 1 oktober till 31 så är det Halloween. Just det var ju Tristan, en följare som tänkte att, som inte trodde det var sant. Jo, det var sant. För varje år har jag haft det. Från 2015 det är nu. 2015 tills detta året har jag haft Spooky Month så länge. Jag tycker det är väldigt roligt. Och det ska jag självklart fortsätta med. Och sen kommer julvideos i december. Sen. Då blir det Christmas december. Och det. Och förra namnet var ju juldecember då. Så är det. Så jag tycker det är väldigt roligt. Hålla på med YouTube. Lägg upp videos. Fixa bilder till videos. Tycker väldigt roligt. Och titta på roliga videos. Tycker det är roligt. Sen gillar jag inte vissa videos på YouTube. Vissa videos som jag tittar på förr. Tittar jag inte längre på. För att man ändrar ju sig och det. Ja. Så är det. Det var min relation till YouTube. Så säger jag gilla. Och kommentera och prenumerera. Sprinklar hela sista alldeles video. Förlåt om jag låter lite täppt. Ja. Vi ses nästa video. Hej då.